Hejsan allesammans och varmt välkomna tillbaka till ännu en YouTube-video här på min YouTube-kanal. Nu var det väldigt länge sedan jag svarade på era frågor. Så frågorna har ju samlats upp. De ligger här på en hög, byggs högre, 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 högre. Det är dags för mig att svara på era frågor. Och ni vet hur det här brukar gå till. Jag brukar gå till den förra Q&A-videon jag gjorde. Och så brukar jag bara ta frågorna uppifrån och ner. Så får vi se vad som händer. Och om ni kommer på att ni har en fråga till mig, glöm inte att ställa den under denna videon. Så kommer jag ta frågorna från denna videon till nästa Q&A alltså. All right, den här videon, den förra Q&A-videon gjorde jag alltså precis när jag hade flyttat till Göteborg typ. Så till exempel Svane här har skrivit: fin lägenhet Elias. Tack så mycket, jag bor faktiskt i en annan lägenhet nu. Eller ja, min förra lägenhet är 10 meter ditåt, men ja. Tack så mycket. The Boy in the Town undrar: Q&A, gillar du nya A6? A6 i Jönköping. Jag var där i, jag tror, min julvlogg. Och ja, det var nice. Alvin Arvidsson undrar: kolla in dig, Daje. Kanske bara är dialekt för kolla in dig. Och det kan jag ju göra. Snygging. Vad ska du plugga och känner du folk i GBG? Jag pluggar, blir det nu, teknisk design på Chalmers. Och nu känner jag ganska mycket folk. Jag har även kusiner som bor i Göteborg som jag kände från början. Och jag kände också lite folk från början som bodde här, men inte som går på teknisk design. THXOKG King. Du bror. Till Q&A, har du många tittare från Finland? Jag är en av dem i så fall. Det här kan jag faktiskt kolla upp. Och då kan vi se här att Finland är faktiskt mitt näst vanligaste land att titta därifrån. Och vi har från Finland cirka 20 099 visningar. Så du är inte ensam. 372 visningar från Turkiet. 1000 visningar från Israel. 10 visningar från Vietnam. Hej alla Vietnam-fans. Okej, vi går vidare. Vem är din favoritkusin? Undrar barnen Analid. Hej, det här är ju min släkt. Min favoritkusin är... Ja, eftersom att ni kommenterar så måste jag ju välja alla er barnen Analid. Kan jag få en länk till din gamla Domino-kanal om du har kvar den? Det vill säga. Mycket stora bokstäver här på fel ställen alltså. Men... PogiI14 heter den. Föddes du i september i så fall, vilket datum? PS, du är king från Milon Skog. Jag föddes i september den 25. En liten kille undrar: kan du hoppa ut genom fönstret? Du blir Harry Potter då. Q&A, vilket lag tycker du bäst om i Allsvenskan? Jag hejar på Sverige. David Brosten undrar: älskar du din elektriska longboard? Och jag har faktiskt ett svar på det. Ja! Peter Griffin undrar: varför äter fransmännen sniglar? För att de gillar inte snabb mat. Köp en gimbal från Wish. Jag har ju redan en gimbal, så jag tror inte jag behöver en gimbal. Har ni sett min gimbal-video? För den är inte från Wish, men det är en gimbal. Så kolla på gimbal-videon om ni inte har kollat på den innan. Jag vill lära mig svenska. Kan du ge några tipser? PS, du pratar mycket klart. Tips nummer ett. Tipser heter inte tipser. Tipser heter tips. Anton Rosenberg säger: kolla på 90 Comedy Boys. Alright, alright, alright. Verkar inte finnas en kanal som heter så. Skitus undrar: har du varit i Eksjö någon gång? Och jag har nog varit där en gång tror jag. Eksjö stadsfestival. Tim säger: kingen. Du bror. Moa H säger: water, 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 water. I wanna be your neighbor. Och jag kan svenska. Jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det här. Det är bara att flytta in. Android är bäst. Nej, du är bäst. Nej, du är bäst. Aggressiv noob säger hallojsan. Hallojsan, aggressiv noob. The man himself 05 Q&A: kan du testa att springa in i en vägg för då kommer du till Hogwarts? Såg du en film och vet att det funkar?
finns ju bara ett sätt att testa det. Lyssna på låten Geno Nego. Varför säger du att jag ska kolla in saker som inte ens finns? Johanna Hult undrar, Göteborg eller Bankeryd? Och det finns ju bara ett ställe som har en rondell i form av en pensel. Vet du var Växjö ligger? Sverige. Frågan är, fyller du år? Du är bäst. Det har jag nog redan svarat på, så... Swedish Q-videos, kolla min kanal. Och vi har till kolla min kanal där. Så jag tror att jag ska göra en video när jag faktiskt kollar på hela era kanaler. Men inte i denna video. Jag sparar det till en helt egen video. Kasper Johansson, jag kan slika min näsa. Bra fråga, Kasper. Har du varit i Barnarp och i Tenhult? Du är bäst. Ja, jag har varit i båda. Någon gång dina ställen. Jakob Lundin undrar, hur gjorde du rör inte min iPad kortfilmen Q&A? Jag hade en kamera och sen filmade jag den. Q&A har varit i Karlstad. Väldigt mycket frågor om städer här. Karlstad, ja, jag har ätit på McDonalds i Karlstad typ 3 gånger. Skulltrooper, hej, jag är king, är du? Kungbror, jag är kungbror. Lukas undrar, börjar du skolan eller plugga imorgon? Imorgon är det i måndag, så jag börjar ju efter helgen. Men jag slutar snart för sommarlov, så... Både och. Har du åkt Segway någon gång? Ja, jag har åkt Segway en gång tror jag. Väldigt kul, men jag föredrar nog elektrisk longboard. Kan du börja streama? Jag vet inte riktigt var jag skulle streama, så jag tror nej för nu. Q&A, kan du dansa Take the Eye? Okej, så jag vet inte riktigt vad det här är för dans, Take the Eye, men det finns ju den här fantastiska sociala medien som heter YouTube, där man kan få reda på det mesta. Så, Take the Eye. Vänta nu. Take the L. Är det ett L? Nej, det är en Fortnite-dans. Okej, here goes nothing. Jag halkade på min matta. Vi går vidare. Har du varit i Norge? Jag har varit i Norge. Gillar du feta ost? Föredrar mozzarella och halloumi? Skulle jag nog ändå säga. Q&A, jag gillar dig för att jag gillar gurkor och du är ju en gurka. Äntligen någon som förstår mig. Vet du var Åhus ligger? Åhus. Sverige. Vad för favoritbil? Min favoritbil är nog min elektriska longboard. Killroy undrar, kan jag få en fästing? Ja, alltså, rent tekniskt sett så ja. Du kan nog få en fästing. Gillar du trappor? Föredrar hiss. Och slutligen, för att avsluta denna video. Max Norenius. Var är Kina skit. Och då ska jag nämligen berätta för er var Kina skit är. Kina skit är inte helt borta, men jag vet att det kommer väldigt, väldigt sällan. Och detta är för att jag beställer inte längre saker för att bara ha med i en Kina skit video och sen slänga bort. För det, alltså, det är varken bra för miljön att köpa så mycket som fraktas så mycket som jag egentligen inte behöver. Och det var inte heller ekonomiskt att köpa så mycket saker som jag inte behöver. Särskilt inte när Kina skjut videosarna har fått mindre och mindre visningar. Hade ännu fler kollat på Kina skjut hade jag säkert kunnat köpa saker fortfarande. Men just nu funkar det inte riktigt. Men jag kommer fortfarande kunna göra Kina skjut videos när jag har fått ihop tillräckligt mycket saker som jag köpt som jag faktiskt vill ha och kanske behöver. Så kommer jag kunna testa dem i en video och då kommer Kina skjut komma tillbaka igen. Jag har redan några grejer på lager, så oroa er inte. Men det kommer inte alls komma lika ofta. Hoppas jag förstår. Jag vill inte sabba min ekonomi eller sabba miljö. Och det var alla frågor som jag hade att svara på idag. Som sagt, om du har en fråga, kommentera nedan på denna video. Så kommer jag ta frågor från detta kommentarsfältet. Och det var nog allt som jag hade att bjuda på idag. Ni får det så himla bra, så syns vi igen i nästa video.